Först förstår jag självklart att det som vi har kallat den här stämman till avser frågor som inte är vanliga i de flesta noterade bolag. Och därför så vill jag ge en liten bakgrund till den delen. Och det handlar framförallt om den strategiska utblicken och de strategiska frågor och utmaningar vi som för närvarande håller på och jobbar med och påverkas utav. Som vi tar nästa bild, tack. Vi har ett fönster som vi upplever öppnas allt snabbare framför oss, och det är hållbarhetsfönstret. Intresset för och betydelsen av hållbarhet ökar allt snabbare, omfattar allt fler. De företag som inte kommer att hänga med här eller att anpassa sig till den här delen kommer att ha svårt att överleva. Det innebär att alla våra möjliga samarbetspartners snabbt utvecklas från lokala aktörer med lokal kompetens eller lokala strategiska resurser till globala stora aktörer. Vi har då att balansera genom att relativt snabbt få till en anläggning som vi har pratat om rätt länge. Och att hitta rätt strategiskt sammanhang för att ha en anläggning. Och det blir naturligtvis på det sättet att snabbt och lokalt göra någonting, eftersom att vid en anläggningsaffär så kommer vi vara begränsade under en relativt lång tid till att genomföra den affären. Så det innebär att när vi fattar beslut om att göra en affär så vet vi att det kommer ta åtminstone något år innan vi kan börja fundera på nästa steg. Och med den här snabba utvecklingen så vill vi känna oss säkra att vi har valt rätt prioritering då. Och det vi tror på, det är att vi måste vara extremt väl förberedda för den här delen. Kanske ännu mer förberedda än vad jag trodde när jag gick in som ordförande i det här bolaget. För att kunna positionera oss rätt och att när möjligheten finns verkligen kunna genomföra den på ett väldigt snabbt och korrekt sätt. Bakgrunden är, om vi tar den till hållbarhetsdelen, det är att, och det här är inte våran uppfattning, det här är en sammanfattning av McKinseys syn på den här delen. Det är att de kommande decenniet kommer att vara avgörande för vårt klimat. Alla industrier kommer under det här att uppleva någon typ av ekonomisk brytpunkt som gör att om man inte lever med den här delen, om man inte tar sitt ansvar, så kommer investerare, kunder och andra att tycka att det är för stor risk att vi jobbar med den här aktören. Och då kommer man vara tvingad att antingen bestämma sig för att gå med i det här eller så riskerar man sin framtida affär. Eftersom vi pratar om att det här är något som ska ske inom det närmaste decenniet så kommer det här kunna vara relativt snabbt och dramatiskt. De företag som utvecklar innovativa lösningar på de här utmaningarna kommer att kunna vara framtidens vinnare. Och det ger utrymme naturligtvis för stora etablerade bolag som är framgångsrika och framsynta. Men det ger också möjlighet för bolag utav våran karaktär som är mindre, har nya teknologier, inte sitter fast i gamla strukturella lösningar utan har haft möjlighet att tänka nytt. Och den möjligheten vill vi naturligtvis försöka hantera på bästa möjliga sätt. Min bakgrund är ju från finansmarknaden. Jag har jobbat med corporate finance största delen av mitt liv, så att det blir naturligt för mig att hitta mina referenser i den världen. Och enligt min erfarenhet så är finansmarknaden en väldigt tidig indikator på vad som händer inom olika områden. Och det vi kan se är att intresset för gröna investeringar växer väldigt snabbt. Och det kan illustreras på olika sätt. Gröna obligationer som Sverige var en av de första länderna i världen med som startade en gång 2008 växer fortfarande med närmare 100% per år.
green tech-fonder ökar i intresse. Vi finns ett bra exempel på en traditionell, skulle kunna ha varit en traditionell private equity-fond som bara jobbar i hållbarhet, som heter Summa. De tog in 4,5 miljard kronor i början på 2017. De tog in ytterligare 6,7 miljarder januari 2019. På 2 år så tog de in en bra bit över 10 miljarder. Och det här är bara institutionellt kapital. Så det visar att det är så pass mycket kapital som vill komma in i den här delen. Och det gör de ju inte för att de inte tror att de ska få avkastning, utan de funderar på vilka risker finns det och vilka möjligheter finns det. Gröna aktier över globalt växer snabbare än traditionella aktier. Och det illustreras i det här fallet av ett cleantech-index. Och det har utvecklats 32% över de senaste 3 åren jämfört med världsindex som under samma period har utvecklats med 23 procentenheter. Vi kan fortsätta. På den svenska marknaden så finns det idag, beroende på hur man definierar, men som jag har valt att definiera i alla fall, ett 40-tal noterade miljöbolag på de mindre listorna, typ Försnås, samma typ av lista som vi är noterad på. Många av de här bolagen har haft en väldigt snabb värdetillväxt, även de. Antalet bolag växer kontinuerligt inom det här området. De 9 högst värderade bolagen på den här delarna har haft en värdetillväxt under 2019 fram till och med januari 2020 på 140%. Som kan jämföras med cleantech-index som vi tidigare pratade om, som låg på ungefär 26%. Och det vi också börjar se, det är faktiskt att institutioner och fonder börjar visa ett ökat intresse för de här bolagen. Vi ser att Handelsbanken, Catella, SPP, sådana som man tidigare hade svårt att se den här typen av relativt små bolag. Det finns naturligtvis en risk att det byggs upp en hype kring de här bolagen. Huvuddelen av de här 9 bolagen som jag har med på den här listan har en omsättning på någonstans 50 miljoner ner till 0 kronor. Det högst värderade bolaget här har en värdering på 10 miljarder. Men alla ligger runt 1 miljard eller uppåt i värdering med i princip ingen omsättning alls. Men det som blev det nästan den största väckarklockan för mig, det var det som hände i januari i år. Då har det här i alla fall hållit på ett tag. Då går BlackRock ut. BlackRock är världens största kapitalförvaltare. Förvaltar, om jag tror jag rätt, 7000 miljarder dollar. Han gick ut och skickade, deras vd och grundare gick ut och skickade ett brev till alla deras portföljinvesteringar över hela världen och sa att climate risk is investment risk. Så stort är deras syn på det som händer i den här marknaden. Och de kommer att rösta emot styrelser och ledningar i de bolag som de inte tycker tar sitt ansvar när det gäller hållbarhetsfrågor. Och det här tror inte jag att de gör för att de i första hand bara värnar om miljö, utan de måste se till att de har investeringar som har bästa möjliga förutsättningar att utvecklas väl. Det här kommer leda till att bolag som faktiskt inte har brytt sig speciellt mycket, som inte har insett det här, som tycker att de lever väl i alla fall, de har någon typ av oligopol eller vad det kan vara. De börjar nu inse att det spelar ingen roll att vår resultaträkning ser bra, att vi levererar bra utdelningar till våra ägare. Världens största ägare går ut och säger att han kommer inte tillåta oss att fortsätta att bedriva vår verksamhet trots att vi tycker att den frodas väl. Det här är helt nytt. Det här kommer att leda till att sustainability, hållbarhet, det kommer vara kärnan för alla bolags strategier i framtiden. Och många har naturligtvis hållit på med det här väldigt länge. Men för de som inte har gjort det så kommer tvingas till det här. Det här kommer att möjliggöra för
de som har fungerande teknologier, att ha möjlighet att få den prövad, att få den presenterad för kunder, partnerskap som man förr i tiden aldrig skulle kommit åt. Därför att de är tvungna att identifiera vad finns det för game changers som kan påverka mig, som kan hjälpa mitt stora fina företag att vara med i den här transformeringen. Och det här gör att bolag utav en karaktär som vi aldrig skulle kunna ha träffat för ett antal år sedan kommer att ha intresse av att träffa och prata med oss och diskutera saker och ting. Sen om det leder till affärer eller inte, det får man väl se. Men det här har förändrat våran bild det senaste året. Väldigt dramatiskt. Och det här gör att om vi tittar på det som har hänt det senaste 1,5 året, så var det att någon gång oktober 2018, då bestämde oss för att ändra strategin. Och det var ju baserat på att vi tyckte att vi hade verifierat att vi hade en fungerande teknologi med en hög potential för lönsamhet. I december 2018 blev liksom den naturliga konsekvensen av det, så att vi tror så pass mycket på det här vi själva gör i det bolag vi sitter i styrelsen och som vi är ansvariga inför er alla att försöka förvalta på bästa sätt. Att säkerställa att vi har en finansiering så vi kan utveckla den här. Men vi sa också att vi ska inte ta en finansiering som är för stor, för kommer vi inte att lyckas med det här, då ska vi inte ta in mer pengar från aktieägare än att än vi behöver. Och därför sa vi vid den tiden att vi skulle ta in en finansiering som skulle kunna hjälpa oss med god marginal förbi ett år. Där. Och det vi också då var färdiga med där, det var att det här kräver tid och investeringar för att förbereda oss. Maj 2019, då fick jag i alla fall för min del personligen ett nytt uppvaknande. Då var jag tillsammans med bolaget på den första Recovered Carbon Black-kongressen någonsin i Berlin. Där var det väl ett 140-tal aktörer som var med. Tidigare har företaget berättat för mig att när man har varit på icke återvunnen Carbon Black-kongresser som varit tidigare, alltså Virgin Carbon Black, då var det ingen som ville prata med bolaget av våran karaktär. Ingen brydde sig om återvunnet. Nu öppnade man en helt kongress bara för det här. 140 deltagare. De stora däckstillverkarna var där. De stora Carbon Black-tillverkarna var där. De stora globala tillverkarna av gummit och olika sorter var där. Och vi märkte att vi var en viktig part. Alla ville prata med oss och var intresserade och nyfikna på våran teknologi. De som hade testat det hade bara bra saker att säga om oss. Och alla de här tyckte att hållbarhet är viktigt. Och det här var innan BlackRock och alla andra. Det här var liksom de första som faktiskt ut och började fundera i de banorna. Det vi också märkte... Förlåt. Ta nästa då. Nej, jag har missat en. Sorry. Det vi också märkte då, det var att när vi tittade på de tre största däckstillverkarna, då såg vi att de hade alla där infört en hållbarhetsstrategi som var baserad på att återvinna resurser. Och ni vet kanske sedan tidigare att däcksindustrin köper 75% av all carbon black som tillverkas i världen. Det är den riktigt stora aktören. När vi då tittade på Carbon Black-tillverkarnas motsvarande hållbarhetsstrategier, så fanns inte hållbarhet med eller återvinning med. De var helt fokuserade på effektivitet. Och det var rätt spännande att se att den största kundgruppen, det är en kundgrupp som omsätter 170 miljarder dollar per år, däckstillverkarna. De vill ha återvunnet material, men de som förser dem med all carbon black, de har inte ens börjat fundera på det här med återvinning. Och det gjorde ju återigen att eftersom de inte gör det, så blir det ett ytterligare intresse för alla de här aktörerna att identifiera aktörer av våran karaktär.
Så återigen kändes det som att vi är någonting på spåret. Vi kommer förhoppningsvis ha möjlighet att framöver komma fram i de här segmenten. Och därför så sa vi då att för oss blir det ofantligt viktigt med att, för att göra det här, att förbereda oss. För ska vi prata med stora aktörer så kan man inte komma dit och vara oförberedd. Det innebär att när ni tittar på våra siffror så kommer ni att se att kostnaden för det här året som har varit har ökat. Mycket främst var det legal rådgivning och liknande delar. Och det vi har gjort bland annat under 2019, vi har tagit fram en komplett avtalsplattform. Och då har vi använt de absolut bästa svenska juristerna med internationellt nätverk och erfarenhet för att se till att vi har kompletta avtal för anläggningsförsäljning. De kommer naturligtvis behöva anpassas för individuella situationer, lokala, geografiska förutsättningar. Licensavtal, joint venture-avtal, serviceavtal, utvecklingsavtal, leveransavtal på däck, försäljningsavtal på det återvunna kimröken, holdingbolagsstrukturer baserade på geografin. För att göra det här på rätt sätt så tog vi in Nina McPherson som rådgivare för vi letade vem är den i Sverige som förstår det här bäst. Och då kom vi fram till att i första hand den som hjälper oss att göra strategin kommer ju inte vara någon advokat. Utan det måste vara en oerhört kunnig bolagsjurist som förstår helheten och inte håller på med bara djupa fackfrågor. Nina McPherson har varit chefsjurist på Ericsson under oerhört lång tid. Suttit med i koncernledningen, hanterat alla internationella frågor som handlat om joint ventures, bygga anläggningar runt om i världen, ansvara för deras intellectual property-portfölj och så vidare. Så hon har hjälpt oss att börja skapa den här delen och sen har vi med henne identifierat vilka advokater är då som är bäst på de olika områdena. Och det är för att vara extremt väl förberedda, för när vi väl sitter där med någon som vill jobba med oss, då är det för sent att göra det här, för då kommer de skriva avtalen och vi sitter liksom i baksätet. Och så vill vi inte göra. Vi har jobbat på och verifierat och industrialiserat vår teknologi. Det här företaget är fantastiskt och har kommit så här pass långt baserat på att man har en otrolig förmåga att ta fram en jättebra teknologi. Och vi har haft en ledning som har varit fantastisk på att ute och sälja, träffa alla kunder över hela världen och haft en intensitet i besök på Åsens bruk som jag är oerhört imponerad av. Men vi har aldrig varit världsmästare på att industrialisera vår process. Att se till att vi får ut största möjliga produktivitet. Att se till att vi inte får något stopp i produktionen. Att vi funderar på hur vi skalar upp den så att vi ska kunna göra den mer och mer effektiv och så vidare. Och med det har vi bland annat använt vår styrelseledamot Peter Möller här borta som har exakt rätt bakgrund. Och det är så vi också har försökt jobba historiskt, att försöka hitta en styrelse som kompletterar med specifik kompetens så vi kan stoppa in den. De kan vår verksamhet, de kan gå in och jobba intensivt under en begränsad period eller en längre period. Och sen gå tillbaka och fortsätta i styrelsearbetet för att supporta våran ledning som beroende på våra begränsade resurser naturligtvis inte har möjlighet att ha all den här kapaciteten eller den här erfarenheten. I samband med det så innebär det också att vi verifierar. Så det innebär att idag har vi verifierat en oändligt mycket större del av våran framtida anläggningsbyggande. Redan i vår existerande anläggning. Där vi då de idéer vi har för framtida anläggningar testar de här. Så att det inte blir när vi bygger en anläggning och vi för första gången uppfattar och hittar problemen. När vi gör det så ska det vara så få eller helst inga fel alls. För det kommer bara leda till skadeståndsersättningar och risker för oss. Så bort med riskerna så mycket vi kan. Parallellt med det så sköter bolagets operativa ledning alla förhandlingar om enskilda anläggningar. Danmark, USA, Chile med mera som ni känner till. Vi har att finansiera anläggningsförsäljningarna. Vilket innebär att vi i förväg måste identifiera vilka garantier ska vi ställa. Hur finansierar vi de här garantierna? Hur finansierar vi vårt ägande i de framtida anläggningarna? Och hur säkerställer vi bolagets finansiering så vi kan leva vidare i de här delarna? Och sen så
från det att bolaget har identifierat alla de här olika aktörerna, vilka börjar bli strategiska diskussioner med? Ja, men då har vi, förutom de lokala som ju är våra lokala strategiska partners som ofta har flöde av däck eller annat som är en strategisk lokal resurs, börjat diskutera med hur funderar vi vidare för att ha en taktik och strategi i hur vi diskuterar med däckstillverkare, med carbon black-tillverkare, med kemi- och oljeföretag och så vidare. Det här är förberedelser som vi tycker att vi måste göra för att ha största möjliga möjlighet att verkligen lyckas i nästa steg. Däckstillverkarna, ja, här är bara ett exempel på dem. De som jag sa tidigare svarar för 74% av marknaden. Vi har eller har haft diskussioner med 16 stora däckstillverkare. Tre utav de fyra största i världen är sådana som vi har eller haft diskussioner med. Vi har haft 7 besök från de här stora globala däckstillverkarna på vår lilla fina anläggning i Åsensbruk. Det andra området som händer är att vi har börjat också titta på hur skapar vi intjäningen bättre från en anläggning. Och hittills har vi varit fokuserade på kimrök. För det är det vi har lyckats bygga en teknologi som är outstanding kring. Men olja är nästa område. De stora aktörerna vill helst inte att det ska finnas fossil olja med, för det är ett stort tryck på den delen. Och tittar man på BlackRocks brev så innefattar den fossilt. Man vill komma bort från fossilt, för det är en väldigt stor risk i deras uppfattning. Och det gör att vi har utvecklat diskussioner kring hur förädlar vi värdet. Hittills så har vi sålt den olja som har kommit ut som någon typ av scrapolja med otroligt stor rabatt. Och målsättningen med det här är att kan vi få oljebolag att vilja använda vår bioolja. Huvuddelen av den olja som finns i däcken är ju från naturgummi. Det är en biologisk produkt. Och det gör att med hjälp av den som tillskott så kan man göra ekologisk diesel, vilket man får mycket bättre betalt för än annan. Man kan använda vår olja för att göra ny carbon black baserad på återvunnen olja från däck. Det finns oerhört många intressen här, och det här är det område som verkligen har exploderat sista halvåret. Här hade vi några tankar och idéer för lite drygt ett halvår sedan, men det här sista halvåret så tror jag att en oerhört stor del av ledningens tid har gått åt för att diskutera med alla de här. Och alla de här har naturligtvis väldigt mycket djupare kunskap om olja än vad vi har. Så att det betyder att de här diskussionerna kräver oerhört mycket resurser, påläsning, förståelse för varje enskild aktörs unika förutsättningar för att vi ska kunna positionera oss som en intressant samarbetspartner för den. Ja, här kom den här bilden, den har jag redan nämnt, och det här är då skillnaden, och det är fortfarande fascinerande. Hur kan de största kunderna som finns i en bransch, hur kan de ha leverantörer som totalt förbiser deras önskemål? Men det här är ju bara en möjlighet naturligtvis för oss och andra. Vi utifrån att ha gjort allt det här så tycker vi då att vi har möjligheter att ta en väldigt stark strategisk position i den här marknaden. Mycket, mycket starkare än vad vi trodde att det fanns möjlighet till tidigare. Och det beror bland annat på att marknaden har förändrats, inte nödvändigt för att vi är så himla annorlunda i sig. Och det som är det tänk vi har, det är ju att första steget kommer naturligtvis att vara att bygga en anläggning. Det har vi pratat om att vi ska göra. Vi har pratat länge om att vi ska göra. Och då är ju, vad är nytta med det? Ja, men vi kan bevisa vår fullskala. Vi kan bevisa att det här funkar i fullskala. Vad är det viktiga som en strategisk partner ska ha haft som jag har tyckt tidigare? Ja, men det är tillgång till däck. Utan det kommer vi inte ha någon nytta av en anläggning. Det är vårt gamla tänk. Det är fortfarande prioriteten att bygga en anläggning. Men frågan är,
kan vi fundera på, kan det finnas någon annan typ av strategisk partner som kan ge oss någonting utöver bara tillgången till däck? Nästa del, det blir att öka värdet på anläggningen. Och det blir genom att öka kapaciteten. Det är att jobba med volymerna, effektiviseringen i anläggningen. Det är det jag beskrev bland annat Peters hjälp med oss med. Det är styrelsen, det kan vara en industriell partner. Men vi har säkerställt att vi själva kan jobba med det genom att vi har den kompetensen internt. Nästa del för att öka värdet är att öka kvaliteten på återvunnen kimrök. Idag säljer vi ju inte kvalitets carbon black, utan vi säljer hållbarhet. Vi säljer till kunder som när de köper från carbon black tillverkarna ställer extrema krav på kvaliteten. När de köper från oss så är de jättenöjda med att vi levererar hållbart material. Så att vi kan ha kvaliteter som de tycker är lite sämre ur rent prestandamässigt. Men kvaliteten att vi har hållbarhet gör att vi fortfarande kan konkurrera med aktörer som har hållit på i 100 år och utvecklat sin teknologi för carbon black. Men de har inte ett hållbart tänk bakom. Och därför råkar man välja oss. Och det beror ju på den här bilderna som jag tog i bakgrunden tidigare. Det som händer när vi då jobbar med de här, för att jobba med den här delen, så behöver vi jobba med aktörer som är duktiga på det här. Och vilka är det som kan det? Ja, men det kan vara sådana som jobbar med att tillverka carbon black, som förstår mer hur man jobbar med kvaliteten. För det som kommer hända imorgon kommer ju vara att hållbarhet kommer inte vara någon kvalitet imorgon, för då kommer det vara en självklarhet. Då är det den som har bäst kvalitet av den hållbara delen som kommer lyckas. Och hur ska vi se till att vi är där? Ja, men då måste vi identifiera ett samarbete med carbon black-tillverkare som kan det här, däckstillverkare som kan det här, eller stora gummitillverkare som kan det här. Och då måste vi hitta ett samarbete med dem. Hur utvecklar vi? Hur lär vi oss från dem? Hur får vi dem att öppna sig och vilja hjälpa oss att få våra produkter att bli mycket, mycket bättre än vad de är idag? Så att vi på tiden kan få ett ännu bättre pris för det här materialet, men framförallt säkerställa att vi kan nå hela marknaden idag för carbon black som är $22 miljarder. Idag kanske vi räknar med att vi har en teoretisk möjlighet att nå 20% av den marknaden som är ungefär $5 miljarder. $5 miljarder för oss är ju en astronomisk siffra. Men det är klart att över tid så vill vi ha en potential att kunna substituera hela den marknaden. Och det som vi har pratat om, olja. Det är nästa del då, att jobba vidare med kvaliteten på olja. Och då är det oljebolag och kemibolag vi ska ha som strategiska partner. Som återigen väljer att dela med sig av sin kunskap till oss för att vi ska kunna göra den här delen. Och någonstans lite längre framåt så handlar det om att bredda vår teknologi till alla. Till andra waste-baserade produkter. Till exempel kolfiber som vi har nämnt tidigare. Men nu ska vi naturligtvis fokusera på det här. Så då att vi har förutsättningar att utifrån väldigt många olika alternativ ta en stark strategisk position. Vi har sagt det förut, den har aldrig varit starkare än nu. För ett år sedan hade den heller aldrig varit starkare än då. Utan det är ju de här delarna som faktiskt gör att just nu så har vi medvind på olika sätt och vis. Men om vi identifierar och utvärderar våra strategiska alternativ. Om vi verifierar vår teknologi och kan effektivisera en industriell produktion. Om vi kan planera för och genomföra anläggningsprojekt som vi aldrig tidigare har gjort. Om vi kan finansiera oss själva och våra projekt och kontinuerligt uppdatera vår taktik och strategi utifrån att den här världen förändrar sig väldigt snabbt. Då tror vi att vi kan lyckas. Men samtidigt med det så ska vi ju kontinuerligt återvinna kimrök, olja, stål. Vi ska utvärdera och förbättra den teknologi vi har som grund för den här delen. Vi ska identifiera nya kunder, nya kundgrupper och nya användningsområden för de här produkterna. Vi ska sälja våra nuvarande och framtida produkter globalt. Och vi ska administrera den dagliga verksamheten. Och det är därför vi har sagt att vi vill på ett effektivt sätt kunna utnyttja styrelsens kompetens och resurser. Utöver vad som kan anses vara ett ordinarie styrelsearbete. Så tack för det. Och så skulle jag vilja lämna över ordet till